Djurgårdens målvakt Björn Bjurling, mannen bakom det här vackra slutspelsskägget. Känns bra. Klia lite nu, men det är okej. Du, ska vi skippa skägget och så snacka om det som kommer på söndag. Djurgården SSK, en ny tuff match. Ja, det kommer bli väldigt tufft. SSK har väldigt bra spelare och sist vi mötte dem så flög de fram, så att det kommer bli väldigt tufft. Revanschsuget Djurgården. Ja, det hoppas jag verkligen. Vi har väl varvat lite upp och ner här nu och jag hoppas nu verkligen att vi kan bibehålla det här som vi har haft de senaste matcherna nu, hela matcherna istället. Så att jag hoppas verkligen det. Du Björn, NHL-proffsens entré, inte bara i Djurgården utan även i de andra klubbarna i elitserien. Har det påverkat er målvakt? Märker ni att det är tuffare avslutare, bättre skyttar? Jag märker lite grann i alla fall. Jag tycker att på träningarna märks det en väldigt stor skillnad. Så att jag tror inte skillnaden blir så stor från träning och match, eftersom man är så van på träningen att det har varit för mycket bättre nu. Men det känns som att spelet går lite snabbare, så att det är bara roligt. Du Björn, en annan sak. Domarnas hårdare bedömning på spelförstörande moment har gjort att utvisningarna råkar ju upp lite mer. Det blir alltså mer powerplay och mer boxplay. Och speciellt när det blir boxplay så blir det större press på er målvakter. Ja, men det är roligt. Då får man komma in i matcherna lite grann också. Vi har haft en tendens att spela väldigt bra i första perioden, så att jag får väldigt lite att göra. Det kan vara bra ibland att få ett boxplay. Man får någonting att göra. Tips inför match mot SSK slutligen? Vi vinner, garanterat. Tack Björn, lycka till. Tack.